Det är bara uselhet och elände i backkorva. Det vilar någon förbannelse över deras kreatur. Jag kan ta grisen till min. Men gör ingenting att den är förbannad. Våran susarer går till attack! Emil! Och så full fart! Det är onaturligt för att vara odrivet. Vacker kläm. Men den där haltehönan, den vill jag inte ha. Den får vi ta ihjäl. Haltalotta, vår bästa värpehöne. 25 öre ger jag för Haltalotta. Om vi kunde gifta bort Lina med Kråkstorpa, då skulle du kunna slippa henne i alla fall. Ja, vore en god sak. Åh, oh, det är mig det slåss som... Det här är ett sällsynt märke. Tänk om jag kunde få köpa det här till min frimärkssamling. Ja, det går väl bra. Det är ju Emil skräp det där. Men säg inte skräp. Jag betalar 40 riksdaler för märket. 40 riksdaler för den lilla papperslappen. Ja, nu är det bara proff vi väntar på. Oj, nu kommer det snart. Vad i all sin dag? Och gris och knoer, har han blivit tokig han också? Inte skäms! Först skrämmer ihjäl alla hönserna och sen vräcker du in körsbär som om inga hade hänt. Nu, Ida, ska du få se på tyfis. Du ska inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart på sommaren och gör lite somrigt. Kommer blommorna snart.